Shoe de o 36 her. Mi ska prata lite om Tamaka. Kolla på det här. Tamaka betyder väldigt mycket. Det kommer från, det, från japanska. Det beror på olika sammanhang. Det kan betyda till exempel juvel. Det kan även vara ett japanskt namn. Men just för mig så är det de närmsta, liksom, de runt om mig som alltid ställer upp för mig och så vidare. Jag vill ha mer, oavsett vad ska äta mer. Mitt lag är med, det är att det kommer börja med oss. Oj, jag minns vi åkte upp till Stockholm. Träffade producenten Ian. Jag minns att jag lyssnade på beatet. Jag tänkte okej, okay, låter riktigt fett, men jag visste inte exakt hur jag skulle höra mig själv på det. Då minns jag att han lekte lite, han la några toplines, lite melodier och så vidare. Och så tyckte jag det lät nice, sen körde vi på det jag och han tillsammans. Och det blev riktigt bra till slut faktiskt. Jag tror det tog 2 till 3 timmar, tror jag. Det tog, spelade in och skrev allting på plats. Det tog 2 till 3 timmar, tror jag. Jag och Ian, så det gick ganska fort faktiskt. Det gick fort. Det är en väldigt fartfylld, stark bas och så vidare. Det, jag skulle nog säga så, klubbkänsla faktiskt. Betyder väldigt mycket faktiskt. Det, ingen har gjort det innan, vad jag vet, i alla fall i Sverige. Den är väldigt unik. Och det är en vågad låt, så för mig betyder den mycket faktiskt. För jag gillar den väldigt mycket eftersom att man kan inte jämföra den med några andra låtar ungefär. Den är lite mer, den är fransk inspirerad men ändå på sitt egna sätt. Om man lyssnar på mina gamla låtar, till exempel Alien och så vidare, Ego, eller alla har den här fyrtaktsbasen. Det går lite fort, men just den här, det, basen på det är den en helt annan känsla. Och den är mer housig, den är mer, ja, det är mer partylåt ungefär. Så det är nog skillnaden skulle jag säga. Borde vi extra snackade gummi, puffat så mycket jag börjar se suddigt. Nu är ena fickan och blivit en knubbis. Vi är som en läkt, lika i smutsig. Vilken del i låten. Jag skulle säga refrängen faktiskt. Bryggan till refrängen skulle jag säga. Det var första gången jag gick upp ordentligt i ton också. Jag hade mer kraft i rösten än vad jag vanligtvis brukar ha. Jag tyckte den var catchy bara. Alla hoppas jag, självklart. Folk som gillar det här snabba tror jag. Det beror på vilket mode man är också säkert. Om du är ute och festar, om du åker bil till exempel, så tror jag det kommer låta bra.